och jag, vi har någonting som inte många har. En knäpp relation. 11 år och 30 plus, vi åkte runt i Glennes buss. En svår konstellation. Trots att vi har fightat, det tänker jag och du, så står vi här. Jag är kille, du är tjej. Ett band, en succé.